Tack ska du ha. Ja, det där är Pernille Harder, det är en riktig vinnare. Vad förstod ni om att Kristianstad senast, att de inte gjorde mål efter första halvlek? De var riktigt förbaskade alltså att de inte har gjort mål. Sen kom det tre på slutet i den här matchen. Inga mål så här långt, men så här har det sett ut när det gäller höjdpunkter från den första halvleken. Och som du sa, Malin, du var inne på att det är plus i Linköping i matchens första halvlek. Det är det absolut. Här är det inte de som skapar den här möjligheten, men Lundberg har ju faktiskt hållit kvar Eskilstuna i det här med hennes fina räddningar. Här har ni Harder igen. Det är så svårt att ta bollen av. Så det är Neto som avslutar den här gången. Ja, det handlar mycket om Harder. Hon har fått den här ytan som hon älskar precis framför Eskilstunas backlinje och komma rättvänd där. Och nu tycker jag att hon har varierat. Spelat när hon har haft möjlighet och gått på egna avslut när hon har haft möjlighet till det. Dias och Eskilstuna, det här trodde vi inte skulle bli så mycket av det. Men en Ganamoit dyker upp med pannan och som sagt lämnar inte henne fri på det sättet. Nej, och de vet att de ska slå. Vilken yta de ska slå den här passningen. Jag har gjort det många gånger i år i Allsvenskan. Svensson från sin högerkant. Harder och Blackstenius. Det här gillar du. Ja, det är många som gör den här passningen. Ja, för hon tittar inte upp. Hon vet precis var hon har Blackstenius. Titta på hennes ansikte här. Hon tittar ner mot bollen och bara lägger in den mot Blackstenius. Backarna har ingen aning om att den passningen ska komma. Bra maskerat. Alldeles lysande faktiskt. Och sju mål har Blackstenius gjort så här långt, men det kom inget den där gången. Vi får se vad som händer i den andra halvleken. Det är 0-0-läge i den här så viktiga matchen i toppkampen och i kampen. Ja, så här ser vi ut då. Vi sitter i Linköping och väntar på den andra halvleken. Det står alltså 0-0 mellan Linköping och Eskilstuna. Vi kan väl kolla lite grann på tabellen just nu bara hur läget är med tanke på att Rosengård har vunnit tidigare idag mot AIK med stora siffror 5-0. Så att de utökar har en bättre, allt bättre målskillnad. Så att 48, 47, 44 i detta nu alltså. Så att förlora Linköping här då är Linköping borta kring guldet. Eskilstuna kan räddas av ett kryss och då kan det fortfarande bli ett SM-guld till Eskilstuna inför slutomgången. Vem ligger närmast seger här då, Malin? Ja, som det har sett ut i första halvlek, absolut. Linköping. De har mycket mer varierat anfallsspel. Jag tycker att Eskilstuna har problem att försvara sig. Det har de gjort bra under hela säsongen. Men nu jobbar de en och en lite grann. Och det utnyttjar Linköping med sin speed. Fina kombinationer. Också varierat. De använder bägge kanterna. Så att Eskilstuna måste bli lite mer kompakta i försvarsspelet. Och sen måste de ju behålla bollen i anfallsspelet. De spelar alldeles för mycket långt. Tappar bollen där uppe. Det rakt ska de spela och långt ska de spela när de har de möjligheterna att ta omställningar, men de måste variera det så de får hålla fast bollen i anfallsspelet. Så Eskilstuna har nog haft ganska mycket att prata om där inne. Tror du att de fortfarande går för seger med en halvlek kvar, detta Eskilstuna? Ja, det tror jag säkert att de gör, och vi vet ju det att ju längre tiden går, Linköping kommer trycka upp med ännu mer fler spelare. Det öppnar upp för Skog och för en Ganamoit i kontringsspelet, så att ju längre det står 0-0, ju mer talar det för faktiskt att Eskilstuna ska kunna komma med någon omställning. Kort. Ja, kort bara Stina Blackstenius, nian i hemmalaget. Har hon varit med tillräckligt mycket i matchen, tycker du? Eller? Ja, jag tycker att hon kom med mer i slutet av halvleken och var mer tydlig också i sitt spel och mötte och kom runt och utnyttjade sin fart. Sen måste hon bli lite mer kall när hon kommer in i straffområdet med inspel och inlägg i den delen. Kanske också var lite mer självisk, för hon söker passning ganska ofta. Så att ja, variera den delen när hon väl kommer in. Och ett starkt kort och en stark lagkamrat på bänken i Fridolina Rolfö som då, ja, hon lär ju komma in om det fortfarande är det här 0-0-läget och de måste vinna matchen. Ja, hon är ju fysisk. Får en lekkamrat till, menar jag, som passar henne bra? Ja, hon är bra inne i straffområdet och de har ju haft en del halvchanser där inne också. Inte skapat, eller skapat halvchanser genom tappat lite bollar där inne. Där kommer Rolfö till sin rätt. Ja, och nu kommer Fredrik West med till sin rätt. Ja, tack så mycket. Ni kan inte lyssna på mig så mycket utan mer på Viktor. Som tänker, vadå? Ni var rejält tillbaka pressade här i slutet av första halvlek, eller hur? Ja, det håller jag med. Jag tycker vi inleder matchen på ett bra sätt. Sen tycker vi spela på omställning och då bjuder vi dem på att få spela på omställning. Och det är lite vad de vill. Så, jag tror mycket av nyckeln sitter i vårt anfallsspel. Vi behöver ha ett större bollinnehav och våga spela helt enkelt. Och sen rätta till några saker i försvarsspelet också. Men vi är ju med i matchen och, så vi ska ge dem chansen här i andra halvlek. Det skreks på en straff från Linköpings håll här i slutet. Den Neto gick omkull. Vad tycker du? Jag tyckte det skulle vara en förfilmning, tycker jag. Okej, tack så mycket. Tack. Ja, det kommer mer sådana situationer, tror jag, i den här andra halvleken som alldeles strax ska spelas igång. Där Gaelen Ganamoit och Oliva Skog tar hand om starten av den andra. Det
En Gannamoit in mot Skog. Vi har pratat lite grann om, eller jag har, om Rolfö på bänken att komma in. Felicia Karlsson har vi i Eskilstuna med sin speed. Hon brukar komma in i 80 ungefär, men kanske kan vara läge för henne att komma in tidigare. Det får vi se. Bara en spekulation här. Jag brukar inte vara överens med Viktor. Jag brukar vilja ha in henne tidigare matcher ibland. Fast det har gått bra ändå, utan min hjälp. Ja, det kan man säga. Ja. Eskilstuna på väg mot ett... kan bli så att det blir ett historiskt SM-guld andra gången i allsvenskan, andra säsongen i allsvenskan. Rosengård just nu i toppositionen. Hur gick det där då? Med Larsson som fick en snyting i närkampsspelet här. Och då blåser domare Pernilla Larsson av när det är ansiktsskada, huvudskada. Harder får upp en arm i ansiktet där. Man ansvarar för sin arm, sina händer. Var det... Ser det inte ut som det är speciellt hårt, men den kanske kom in i ögat eller något. Hade en situation att börja på matchen mot andra hållet med Larsson. Är riktigt tryckare i närkampsspelet. Efter bara några minuter så att Larsson får ses om vid sidan. Sportsligt sen att gå tillbaka banan och kommer Larsson in i spel på nytt. Det är Larsson som värvades till Linköping 2006 från Ornäs. Jag vet att hon debuterade i Division 1 som 13-åring, Peter Larsson. Imponerande det. Samuelsson. Offside på Blackstenius. Kändes när domaren visar att det där inte offside, spelar vidare. Då var de inte överens. Kändes ju inte som offside i första läget. Harder. Bra spelat. Titta på passningen från Harder till Minde. Minde till Blackstenius. Den där Emelie Lundberg. Vilken passning återigen. Som briljans från den här skarina på mittfältet. Och Neto är den som spelar förbi också. Mittfältarna där. Hittar in med den där perfekta passningen. Lundberg är bra där också som kliver in. Täcker den ytan. Dias. Olivia Skog. Tunebro, Skog vidare mot en Gannamoit. Larsson. Annika Svensson. Gannamoit igen. Svensson når bollen. Till ett hyfsat inlägg som Magdalena Eriksson nickar undan. Nu köper några stora bekymmer för undan bollen. Nu är det eget straffområde. En Gannamoit. Mot Arnt. Svensson och Rolin. Nu kanske. Harder och Blackstenius. Då är det farligt framåt. Och Neto såklart. Vänder både höger och vänster och tar hjälp av René Slegers. Slegers bra spelat. Harder. Leta skottläge och passningsläge också. Hittar vi på Samuelsson. En Gannamoit. Jag har köpt Louise Quinn.
Inkastet i Eskilstuna, så vi skapar också de där... Här ändrar domaren tillbaka. Igen? Ja. Rätt ska vara rätt kanske. Stotter mot Svensson och Skog. Och så där då. Leta har bollen. Först på fot. Ja, ja man kommer ju... Den denna Mojit ber om ursäkt till Janne A. Mm. Rolin. Stina Bakterius. Kommer hon förbi? Ja, det gör hon. Nej, inte hela vägen. Riktigt bra skinn. Ja, men där tvekar hon ändå inte Backstenius. Hon möter, vänder upp och behåller farten. Sen gör Quinn bra som kommer tillbaka hela vägen in där. Att våga ge sig in med en brytning, ja, där. Då måste det vara väntajmat till 110%. Irländskan Louise Quinn. Den första gången i matchen får vi en rättelse här och tillsägelse inför hörnan. Segers. In där i mitten, där finns Rolin och där är Quinn och där är Neto. Och var är bollen? Den studsar undan på en Eskilstuna-spelare och så en Ganamoitkamp. Så trodde jag. Och så förbi Stegers. Oj. Jag tycker det är en stor skillnad mellan de här två lagen. Så fort Eskilstuna erövrar bollen, då hon det. Men när Linköping erövrar bollen, då är det flera spelare som tar fart, som tar maxlöpningar, som vill vara delaktiga i anfallsspelet. Det saknas Eskilstuna. De har inte samma rörelse, samma frekvens på anfallsspelet. Elias siktar in mot Sofie Persson. Inget fel på den passen. Jag sticker iväg lite grann, lite för hård. Ja, men det är bra... försök av Persson i alla fall att ta den löpningen i djupleden, fast det blir trångt där, tre spelare mot sig. Jonna Andersson. Louise Quinn. Ella Barsley. Dias igen. Den här gången mot Olivia Skog. Och Galina Eriksson rätt placerad. 55 matchminuten. Spelar rakt på Harder som lyfter upp mot Backstenius. Passar den bollen Backstenius. Quinn är där och bråkar. Backstenius vänder, kan spela kanten, spelar mot Neto. Och vad bra minne kom på andra sidan. Harder. Stark och rest innan Backstenius. Väldigt, väldigt skicklig.
Andersson sätter fart på bollen, men den går inte rätt mot Minde. Larsson. Kuno Diaz. Diaz är kylig och Persson visar att sticka iväg nu. Gaelen Ganamoit. Skog måste visa upp sig mer för att det ska bli lyckad kväll också för gästerna som är offside. Ja, och när de har den här möjligheten nu kan jag tänka Tunnebro här på vänsterkant att de ska sätta fart och vara med. Också Diaz går in i straffområdet. De blir så få där. De blir isolerade Skog och Ganamoit när de kommer in i straffområdet. Det är ingen tyngd i anfallet. Neto, Slegers. Fabersson. Slegers från Åby. Spelar in den där, rakt på Quinn. Så finns det en vinst till i att man tar de här matcherna. Så tvingar man i Linköpings mittfält också löpa med och ta lite mer hemåt jobb. Nu får de stå och vila ganska mycket, så de är uppbyggda när de ska anfalla och ställa om. Och ligger på rätt sida om sin motståndare. Det krävs mer jobb i Eskilstuna. Quinn. Bollen upp för Olivia Skog. Kommer förbi Magdalena Eriksson. Och bollen lite för långt ifrån sig. Ingen straff, säger domaren. Och vad säger Svedberg? Ja, första skedet här såg ut som hon blev upphakad. Det blir hon inte. Det är den här situationen då. Jag tycker inte att det är straff. Nej. Ser, hon tappar lite balans där, Magdalena Eriksson. Och kommer lite med knät på vaden. Men nu ska det mycket till att blåsa straff där. I den 58 minuten hände det där. Nya Skog. Lundberg. Neto. Han stressar inte iväg någon passning i första läget. Nu går han tillbaka bollen. Samuelsson tar sig runt och förbi Sara Thunebro och så tappar han ut den här bollen. Ja, allt väldigt, väldigt bra hela vägen till det där sista. Det är den touchen som är lite för hård. Även fast hon tänker rätt att hon ska skära in där och komma runt Tunnebro. Det blir en liten för hård touch helt enkelt. Ja, vi har inte sett så mycket av Samuelssons offensiva kvalitet. Det brukar annars komma med mycket mer i anfallsspelet. Ligget kvar på sin högerbacksposition. Frispark för Alt och Linköping. Samuelsson utmanar igen mot Sara Thunebro. Bra, går in i banan. Harder, Blackstenius. Bra läge och mycket bra räddning av Emelie Lundberg. Slegers. Och där är Lundberg igen. Ja, vad det här är riktigt bra målvakt. Ja, hon är så följsam Lundberg också. Så gör hon sig stor där. Men jag måste också berömma, inte bara Harder med den här passningen, men också Blackstenius som löper in perfekt där. Och håller sig på rätt sida om offsiden. Sen har hon ju haft riktigt bra chanser, så hon borde gjort något mål på det. Även fast Lundberg har briljerat imorgon. Målet mot Diaz, Rolin. Rolin tar det väldigt lugnt. Annika Svensson. Ingen frispark för Svensson där Eskilstuna supportan också sitter på långsidan.
Såg vi det här på nära håll. Och här då Skog. Skog får läge. Och Frejn räddar. Vilket läge för Olivia Skog. Och Tunebro var fram också. Oj, oj, oj. Ja, där tappar de all markering på bortre delen av straffområdet. Och Persson uppfattar det. Det är Tunebro som går in här i duellen också med Samuelsson. Ja, hon får inte kontroll på bollen i första läget. Jag tror inte hon är beredd riktigt på att den ska komma fram ordentligt heller. Bra gjort av Frejn att komma ut där. Hon står väldigt sysslolös. Långa stunder i matchen. Vi spelar från Emily Lundberg. Oj, nu är det stora ytor. Ha, titta här. En Ganamoit får också bollen för långt ifrån sig. Oh. Och då är Frejn där. Ja, det är för många spelare som har fått bollen för långt ifrån sig i avgörande lägen. De har ju förmåga att hinna upp den här bollen om vi än tappar den på det sättet. Ja, lite mer öppet nu. Ja, men också det här ger energi i Eskilstuna. De har fått två chanser. Vi ser att de har möjligheten. De har inte spelat sig till dem. Men i och för sig var det här inlägget var ju fint från Sofie Persson. Men det är lite energi till dem att de kommer kunna skapa chanser. Men fast spelet inte har stämt tycker jag i offensiven. Harder. Blackstenius. Och så är Neto med i mitten. Harder skjuter. Här kommer chansen igen. Och det är en riktigt bra chans som hon slarvar borta genom det där dåliga tillslaget. Jag tror att det var med vänster lår. Lin stegar fram. Neto. Neto med bolltransport och så släpper till Harder. Blir av med den Slegers. Där ute, ja, det ser hon. Lindes boll hamnar på Petra Larsson som sin turnerar på Rolin. Charlotte Rolin. Det här gillar ju publiken när mittbacken kommer fram. Lagkaptenen tar sig fram. Händer inte så ofta längre att hon är här ute. Att hon är så långt fram i plan. Nej, men det händer ofta att hon går fram och är distinkt och bryter på det sättet hon gör. Om hon lite längre än vad hon brukar göra i anfallsspel. Dias side på en Ganamoit. Ja, det verkar som att Daniel får som han vill här nu alldeles strax. För Fridolina Rolfö sitter och får instruktioner av tränarna här i Linköping. Och verkar alldeles strax vara på väg in på planen. Han sa ju det också, Martin, inför den matchen, att de måste ju som sagt vara vinna för att ha chans på guldet. Och han kommer nog göra en hel del saker kanske också senare då, som han inte hade gjort om det varit en vanlig match. Jag vill och vill, men det är nödvändigt, känns det som. I alla fall inom en ram av 15 minuter. För att sista 20 bör hon vara på plan. Än mer offensivt med det för att Linköping ska vinna matchen. Absolut, de behöver de krafterna, men de får ändå inte tappa bakåt som de har gjort nu de sista minuterna här. De var lite okoncentrerade i backlinjen som jag brömde i första halvlek, som hade full kontroll där på Skog och Ganamoit. Eskilstuna i en bra fas. Skog ett jätteläge för en stund sedan. En Ganamoit också. Vem skulle du plocka av? Är det så enkelt som att det ryker en back här? Ja, eller så skulle jag kanske kunna tänka mig... Segers? Nej, Arnt, om man ska prata om mindre konstruktiv spelare, om man ska prata framåt, kreativitet och spela med tre centrala mittfältare istället och kanske trycka upp Rolfö som ytterligare en forward tillsammans med Blackstenius. Ja, det står Arnt. Det står tre. Ja. Då går hon av. Och in med... Fridolina Rolfö som kommer att spela U23-landslaget här framöver. Och då tackar vi Janne Arndt för gott jobb i matchen och se vad Rolfö kan göra och Linköping kan göra i den här situationen i match. Ja, jag tror att han drar ner Harder på centralt mittfält med Neto, eller det gör han. Rolfö på topp då med Blackstenius. Harder. Första passningen framåt Rolfö.
har mycket intressanta 25 minuter framför oss i matchen. Rolfö. Max Tenus är med. Rolfö släpper bollen där till slut. Max Tenus lägger för Rolfö som tecknar att de vill ha den ganska tidigt igen. Lilla Skog. Harde. Rolfö. Tre mål så här långt på 16 matcher från Lidköpings anfallare. Nu så får vi sedan i Jitex. Neto och Diaz. Frisparken för Neto. John Andersson, Blackstenius. René Slegers. Slegers med direktinlägget. Ja, det är inte så dumt. Svensson. Det är lugnt. Tuneblå också mot en Ganamoit. Jan Olino nickar med Abrest där till Neto. Sämre sända av portugisiskan. Ge bort bollen till Skog. Och bara Skog och en Ganamoit som går framåt. Men Skog går ju framåt riktigt bra här. Och kastar sig efter bollen. Och får ändå en hörna med sig. Bra jobb av Olivia Skog. Slarvig passningar av det också som... Ja, hon brukar inte slarva med. Hon har ju så bra teknik. Men det här gör Skog bra. Hon söker först en passning till en Ganamoit. Och sen får hon inte någon möjlighet att skapa ändå den här hörnan på det sättet hon gör. Och håller farten. Match mot 68. Peter Larsson. Också Fri Persson där nere. För kort eller lång. Vi kan sluta med lång. Hörna. Mot Barsley. Harder. Och Blackstenius. Lika bra drar vägen där. Hög boll. Minde. Bra gjort av Barsley. Riktigt, riktigt bra. Diaz. Tunnel på Neto. Den är läcker. Det här gör de bra. Eskilstuna fram till att ängarna må hit för bollen. Återigen. Långt ifrån så missar nedtagningen. Mottagningen. Samuelsson. Chansar Tunebro lite grann. Högt upp i plan. Rolfö. Drar till ett skott. Hennes första avslut i matchen sen de kom in. Rakt på duktiga målvakten Emily Lundberg. Det ser så lugnt ut när Lundberg jobbar i målet och det beror mycket på att hon är så placeringssäker. Hon står rätt hela tiden. Hon läser av vart hon ska placeras i målet. Hon behöver inte göra de här spektakulära räddningarna. Ser enkelt ut och vältajmat. Här då. Skog, skog, skog! Och så räddar Frame. Vilket läge som uppstår igen för Eskilstuna. Men den minst anade. Det är öppet åt båda håll nu. Minde. Blackstenius får Quinn emot sig. Och visar att det här är ett bra backa som Eskilstuna har. I de där fyrtornen som de brukar säga. Plus isländskan Viggo Stotti. Bara går in i rätt läge. Vilken chans för Olivia Skog. Katie Frey räddar. Ungefär så, inte riktigt så, men hon gjorde målet i premiärmatchen med högerfoten i en djupledsboll. Olivia Skog, Harder, söker skottläge och drar som kull. Ingen frispark. Och faktum, man tillåter en del. Minde, Harder. Ska ta sig förbi, Petra Larsson lyckas inte med det. Ajajaj, hon tappade skon bara. Inte så bara så bollen mot bortröder Emily Lundberg. Ja, i luftrummet är hon säker också. Persson, en Ganamoit, det är bra boll. Hon vet vad hon har, Gael, en Ganamoit. Som vet vad hon har, Skog också. Olivia Skog får iväg ett skott.
Magdalena Eriksson. Det blir väldigt trångt och Rolin, Charlotte Rolin sticker iväg. För publiken är det ju en trevlig match. Tränarna kanske inte gillar det här riktigt. Precis, de gillar det. Spelarna kommer bli trötta. Det handlar ju mycket om 40-50 meters löpningar här åt bägge hållen, så att säga, när det är så böljande spel. För se vilka som orkar hela vägen ut. Tunnel från en Ganamoit på Halder. Det finns fortfarande en del att lära den där sista passningen från en Ganamoit. Annika Svensson, Sofie Persson. En väldigt intelligent mittfältare som hittar rätt också mot Skog. Olivia Skog hittar en yta även en gång bakom mittbackarna Rolin och Eriksson. Det fanns inte första halvlek, då hade de full kontroll på dem, för då fick de jobba lite, fick de bollarna lite för tidigt, men nu slår de bollarna lite till med backlinjen, de här lite längre passningarna. Frispark för Camilla Harder. Tränare Martin Sjögren jagar på sina spelare nu. Det är Slegers. Ja, ett misslyckat inlägg. Du är tummen upp. Ja. Och jag köper den. Härligt. 3743 personer du tittar på. Du hade så fint skrivit upp snittet här också. Var det 749 har Linköping som hemmasnitt. Så det ökar ju rätt rejält här. Det är riktigt bra publiksiffra, den andra bästa den här säsongen. Att Stenus kommer inte rätt. Över 5000 mot Rosengård var det. Det har också varit så att det var bra till Sankt Reta den här matchen som Eskilstuna har ibland. Men en lysande siffra det också. Hade ju en gång i tiden på gamla Folkungavallen, där minns ni, mot Umeå. 9000 åskådare från 2006. 2008 möjligtvis. Neto Dias är, tycker jag, gör en bra andra halvlek. Hittar rätt ut mot Annika Svensson. Ganamoit, Skog. Den bollen tar Neto hand. Och mot Laxenius. Lundberg på väg ut en bit, men det är klart att det är bara backa in igen. Rolfö kommer i mitten, Rolfö kommer i mitten, men där är Larsson. Och Viggo Stottis är upp den här på läktaren. Isländsk mittback numera, isländsk landslagsback ska jag säga numera. Ja, jag gillar henne, jag tycker att hon är bra. Hon är så rejäl och följsam också. Där. Har lite mer speed än de andra två. Så stressade lite i den där situationen, man kanske ordnade att slå ut den där till inkast. Ja, 20 år Viggo Stottis. Mm. Samuelsson har lurat Tudebo förr här i den andra halvleken. Rolfö. Ja, hon vinklar förbi också och skapar en hörna. Fina kolla för Dolina Rolfö. Hon viker in med vänstern och går runt på en sidan. Ja, som du säger, så är väldigt lugn ut Lundberg. Man eller hörnstatistiken 4-3. Det kommer dit om en stund i Eskilstuna. Felicia Karlsson väntar på att komma in i spel. Samtidigt som Linköping tar hörnan. Ja, den är inte så dum nära mål, men där vet ni att Lundberg är bra. Rolfö.
Neto. En kvart kvar att spela den här matchen i Linköping. Linköping måste vinna för att ta chans på guldet i sista omgången. Spelar han fel, är nervös nu. Lite extra kanske i Linköping. Så måste chansa en del skog. En gärna mot finns i mitten. 2-4. Oj, oj, oj. Rakt på Rolin. Vidare. Rolfö halkar, snubblar på bollen. Sofie Persson. Quinn söker om att Sara Tudor kommer att bytas ut om en stund därför. Elisa Karlsson har väntat ganska länge där nu. Nu börjar ha en ganska lång spelsekvens här också. Dias försöker med en tunnel igen. Blackstenius. Annika Svensson. Svensson misslyckat inlägg, då kanske vi, han kommer bli ett byte i båda lagen här, även Marianne Gajhede. Hon sa det, en halvtimme är hon redo för, det blir en kvart. Och Felicia Karlsson. Vi börjar med Eskilstuna, ut med Sara Tunnebro. Så kommer en av de snabbaste spelarna i Allsvenskan in. Hon plockar ner Olivia Skog till vänster på mittfältet. Jag förstår det lite grann, för Tunnebro har haft problem i försvarsspel. Hon har hamnat en mot en. Ett par tillfällen har de tagit sig runt här i Linköping. Och färdigspelat också för Inés Legers. Och in med Marianne Gajhede. Hon har alltså kommit upp också i landslaget här ska ni veta. Och tackade nej ett tag. Att hon får Sverige också kampas med framöver. Vad innebär det här bytet? Man får en stabilare central mittfältspar där med Gajhede och Neto. De kompletterar varandra. Och sen kliver Mindut här på högerkanten. Det ser ut som de kanske ligger kvar lite högre upp också. Eftersom de får en defensiva balans med Gajhede. Det är Sofie Persson som är framme för Eskilstuna. Larsson. Gajhede kommer tillbaka och rekordknapp. Baksida lår, en sträckning. Så jag vill hoppas det håller för henne. Blackstenius. Blackstenius mot Barsley. Oh. Dra till med vänstern. Ja, det blir ingen bra skott det där. Från Vadstena tjejen Stina Blackstenius. Hon skapar sig ändå ett bra läge där. Men som du säger, hon kommer inte runt ordentligt. Får den här riktiga träffen. Vi pratar om Felicia Karlsson. Det här passar ju henne när det är ett sånt här böljande spel också. Att de kan utnyttja sin snabbhet där. På topp. Lyftet mot Jus Karlsson. Magdalena Eriksson, John Andersson. De har inte så mycket boll i matchen. Det är framförallt inte John Andersson i den andra halvleken. Och förklarar jag själv. Jobbar in sig i defensiven här till exempel. Andersson klarar inte den bollen utan Felicia Karlsson gör ett bra jobb och inkast för Eskilstuna. Felicia Karlsson som har ett SM-guld faktiskt från Malmö. Hon var ju där en sväng. Spelar ju knappt den säsongen, men jag vet att de fick en medalj faktiskt. Det brukar bli en diskussion om spelar man för lite så brukar man inte få den medaljen. I vissa sammanhang. Harder och Hans på någon? Nej. Larsson täckte över Hans och så blir det brottning därefter och så är det frispark för Harder. Ja, det är en underbar match. Jag älskar matchen på något sätt. Jag gör det. Jag tycker att det är häftigt. För dramatiken finns ju där. Det gör det. Och det blir intensivt. Och det syns ju tydligt att den tar på armen i det där läget är väldigt nära. Men jag vet inte om det är något onaturligt att hålla armen i det så långt utifrån kroppen. Hon var ju tvungen att göra det för att hålla balansen. Jag tror att domaren bedömde det som att det var allt hon bara lät gå på grund av det. Oj. Skog mot just Felicia Karlsson.
Samuelsson och Neto. Diaz. Tittar på Engano Mojito. Ser rätt trött ut nu också. Jobbar sakta hem. Det är liksom inte hennes roll nu att vara på egen plan halva. Rolfö. Rolfö kommer i lite av favoritposition. Basri så bra. Harder. Hans den här gången. Jag tycker Basri är följsam här. Ja, det är hon. Uppoffrande spel också. Hon är också trött. Hon har fått jobba hårt i försvarsspelet. Alltså man blir imponerad av den där backlinjen. Det måste man ju bli. Upp med Quinn. Och frisparken för Eskilstuna. 9 minuter kvar att spela. Karlsson, Jon Andersson är där och bryter. Inkastet för Karlsson. Ingen har ut. Håller ni spela, vad händer? Det blir din spark. För Linköping. Kollar hur det ser ut i detta nu då i tabellen just nu. Rosengård har vunnit tidigare idag 48 poäng. Eskilstuna har just nu 47 och Linköping 44. Linköping just nu borta från ett guld. De chanserna inför sista omgången. Eskilstuna har ju fortfarande chans på guldet i och med det här krysset. Men måste få hjälp av Linköping i sista omgången mot Rosengård i så fall. Så måste vinna där nere för att Rosengårds målskillnad är så pass bra. Det blir en hörna av det där för Linköping. Nästan 4000 åskådare hoppas på ett mål här. Ja, det är många från Eskilstuna på plats också. Minde. Chippar han in, försöker loppa in. Och här då kommer skott från Rolin. Tänk om Rolin fått göra mål! Tänk om Rolin fått göra mål! Det är den sista hemmamatch. Vem räddar det? Lundberg eller Back? Och hörna igen. Charlotte Rolin. Aj, såg ut som det var Lundberg, men... Ja, någon var det. Hon kom på nummer 7 här i mitten. Ja, Lundberg gör det här bra först när hon är ute på mindre inlägg där. På volley, Svenberg! Fortparad av Lundberg. Ja, du Rolin. Allsvenskt spel på 90-talet. Här är hon framme igen. Mindre slarvar med bollen med inlägget. Oj, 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 oj. Det är bara 6 minuter kvar att spela. Och Charlotte Rolin skapar väl... bästa chansen för hemmalaget i andra halvlek. Ja, Blackstenius hade ju också en fin. Ja, Blackstenius har fram också. Ja. Rolf har kommit in. En gammal att hitta bollen. Skjuter hon därifrån igen och då kan det bli hörna, men det blir ett inkast. Ganamoit mot Skog. Samuelsson tar bollen. Skog vill ha tillbaka den, försöker, men hon lyckas inte med 5 minuter kvar att spela. Linköping måste göra mål. Linköping måste vinna matchen.
Diaz. Lyfter nu Peter Larsson, tar sig över handen. Efter den här kampen, ja, kanske inte just där kommer Rolfö som får Diaz på fall. Ja, jag hör spikaren säga bästa spelare i bortalaget, Emelie Lundberg. Rolin får det. Han gör ju långt ifrån en dålig match. Så här kommer frispark. Ja, det är Rolin inblandad. Då kommer frispark med 4 minuter kvar för Gael Ganamo i Eskilstuna. Ni vet att hon håller armarna och trycker ner henne. Får hon protestera mot, va? Eller? Ja, nej, jag tycker det är rätt. Att hon blåser. Ja, förstår ni. Då har vi Peter Larsson, Sofie Persson. Peter Larsson har gjort mål på frispark förr. Från den här distansen i både Linköpings och Eskilstunas tröja. Nu är det röda som gäller. Och en svag frispark som fejtar här då. Samuelsson. Linde. Ingen där. Meto. Oj, oj, oj. Linde såg ut som stod och sov lite grann. Kämpar hårt, riktigt bra. Gajhede spelar säkert. Harder. En lite Harder har varit sista 10. För Linköping offensiven. Felicia Karlsson. Upp mot en Ganamoit. Som tar tillbaka bollen. Tiden går. Snart bara 2 minuter kvar i ordinarie tid. Hon är stark i de där lägena, en Ganamoit, när hon bara håller bort motståndaren och täcker bollen. Magdalena Eriksson fram mot Blackstenius. Blackstenius mot Quinn. Domaren blåser inte frispark. Spelet går vidare. Stark här Blackstenius. Hittar hon en yta neråt? Nej, det gör hon inte. Hon är alldeles för ensam. Jonna Andersson. Harder. Är det Harder som ska göra det? Minde. Gajhede. Är det någon som ska göra för Linköping så ska det komma här. Emelie Lundberg. Gajhede. Harder hittar ut mot Minde med en bra boll återigen. Minde måste söka upp bollen. Ta för lång tid. Hon skulle söka den där mycket snabbare. Minde igen och så är det frispark. Hon är där med Harben. Vi tycker förstås att norskan är helt fel. Ja, men det händer mycket runt högerkanten nu och det är Mindes förtjänst. Hon är hela tiden spelbar och hon jobbar väldigt hårt. Vi såg att de tappar bollen i något tillfälle och jobbar tillbaka den ändå. Så att, tycker du är rätt att de utnyttjar henne och hennes speed här nu. Det är det att hon måste få kontroll när hon ska slå in bollarna och hitta rätt på inspelet. Samuelsson. Bra boll för Rolfö. Riktigt bra. Blackstenius och Harder i mitten. Rolfö hörna Linköping. Bråttom nu. I frame kvar där nere. Hon går upp nu. Lite grann bara på halvdistans. Det kommer taktiskt byta om ett stund också för bortalaget, men de får nog vänta. Kanske lika bra att göra det nu. I den 90:e minuten snart får vi en skylt där borta. Det riktas om 3 minuter. Bytet kommer efter hörnan. Hörnan in, där är Lundberg och rädda. Varför slår Linköping hörnorna på det där sättet återigen? Måste hitta någonting annat för att Lundberg tar alla de bollarna. Ja, de är alldeles för nära henne. För enkelt. Även fast hon gör det bra och agerar rätt där. Men det är ju enkelt. Där ska hon ju ha bollarna. 3 minuter kvar. Åtta. 17. Diaz. Eller Wahlström in och stänga på mitten. Ja. En ovan roll för Wahlström som alltid kommer in med kvarten kvar. Det blir lite annorlunda nu. Sista 3 här.
för en så lojal mittfältare. Rolf frispark. Med 2 minuter kvar att spela. Han kommer Rolfö. Blackstenus mitten, Rolfö skjuter. Och chansar. Tid kvar, det är 1,5 minut kvar. Bollen stöttar upp på handen på Neto. Du kan lyfta upp den där i botten. Där finns Rolfö, men det finns framförallt också backlinjen i Viggo Stotti. Rolfö. Det är så trångt där. Och så kommer bollen ut och så kommer frispark för Harder i ett drömlägg. Jag säger Harder direkt för att hon är en aspirant att ta den här frisparken. Ja, det är lite orutinerat ändå av en så rutinerad spelare som Svensson är. Att hon fortsätter och fullföljer den där tacklingen in hela vägen i det här läget av matchen. Ja nu, Magdalena Eriksson eller Pernille Harder i den 93:e minuten. Linköping måste göra mål och vinna matchen. Annars blir det inget SM-guld 2015. Det är förutsättningarna här. Emelie Lundberg strålande i mål. Kan hon ta den här också? Harder. Harder skjuter utanför. Och var är sista chansen? Ja, kanske en möjlighet till. Om inte det kommer ett kontigo till här har hon inte istället. Magdalena Eriksson hinner dit med rensa till ett inkast. Ja, det var kanske tvungen att göra. Ja, domaren tittar på klockan. Ska det bli 0-0 här? Ja, det ska det bli. Efter 93 minuters spel. Det är inte speciellt många som jublar, men det är kört för Linköping när det gäller SM-guld, Malin. Men Eskilstuna har en liten möjlighet, men måste få hjälp av Linköping mot Rosengård i sista omgången. Och Linköping har ju en Champions League-plats att spela om, så det kan hjälpa till. Och då måste Göteborg besegra Eskilstuna. Så att, där får Stefan Red motivera sina spelare då i den kampen. Här är närbild på en fullständigt trött, förkrossad och ledsen Charlotte Rolin. Ja, det är nog mycket känslor som börjar upp nu. Hon vet att hon har gjort sin sista match här. Och de hade väldigt många möjligheter, tycker jag, Linköping, att avgöra, eller vinna den här matchen och göra mål på Eskilstuna. Men måste ändå hylla dem, inte bara Lundberg utan även hela backlinjen med Quinn Barnes och Viggo Stotti. De jobbar hårt genom eget straffområde och uppoffrande spel där. Det här är en epok, det här tar slut nu. Det är nästan får tårar i ögonen faktiskt själv här. Hon inledde alltså i Kent 1996. Hon gjorde sin första allsvenska match med Linköping. Under namnet av 2004, där förstås en ny förening. Men 1998, 2002 när Kent åkte upp och ner. Men det tog fäste först i Linköping 2004. Ja, de här bilderna avslutar vi med för nu, men sitt gärna kvar. Vi har en magisk harang av reklam, men vi är tillbaka med massor med kommentarer efter den, så sitt gärna kvar. Det här slutbilderna för nu, när Eskilstuna är lite mer i förarsätet i alla fall. Linköping är borta från guldet 2015. Sändningen presenteras av Oddset, betting i mobilen och